Idag så är det återigen dags för våran RTG och idag så ska vi ta och köpa lite sköna lirare runt våran packade Musiala. Och så tar vi även och packar en riktigt nice spelare som länkar helt klockrent till Musiala. Vi behöver ha en bättre målvakt, en annan mittback kanske också. Frågan är om vi ska titta typ på, vi behöver ha lite tyskar in i det här laget nu. Lite Bundesliga, köra lite Bundesliga och köra lite Premier League. Men som sagt, vi har ändå Cunha, vi har Ansu Fati. Williams är också fin, men hon får nog bara vara supersub för tillfället. Vi måste ha lite kemi till Ansu, eller till Musiala. Vi går till Bundesliga och kika lite. Vi behöver ha en mittback som sagt. Kim Min-jae för 1-4. Jag missar. Nej, vad segt. Kim Min-jae för 1-4. Vad går han för? Okej, okay, han går inte för super mycket, men han går ändå för en 28k. Han låg ut för 1-4. Aj, aj, aj. Det är likt. Är han för långsam, chatten? Vad har han för spelstil då? Ah, okej, okay, att de når. Ja, men det där är bra. Det är likt sjuk in-game. Ja, men han ser väldigt, väldigt bra ut. Antingen en mittback från Bayern München eller så en tysk mittback. Det funkar det också. Vad har vi då? Syle, Emre Can har vi. Emre Can är ju faktiskt väldigt, väldigt bra. Lite dyr än just nu. Syle annars, vad kostar Syle, chatten? Jäkla 60 acceleration. Han har även, han har också den. Här, Syle med skugga, ska vi inte köra på det då? Vi testar, vi tar och testar Syle. Vi tar och köper honom för 3000 mynt, det blir bra. Sen behöver vi ha en vänsterback också. Hur får vi full kemi på Syle nu? Det kanske var dumt att köra Syle. Jo, men två till bonusliga. Jo, men det löser vi ju då, då löser vi det, nice. Raum, det måste, alltså jag tänker Raum direkt. Bra fysik har han, kostar inte jättemycket. Han är tysk. Davis är alldeles för dyr, ovärd. Jag tänker att vi kör Raum. Alltså vad är det för grejer som är på skärmen? Va? Ser ni strecken som är på skärmen eller? Nu då, vi har 6400 mynt kvar att köpa en. Alltså vi behöver, nej, behöver inte vara en bra målvakt eller någonting. Det ska bara vara en tysk målvakt. Nej, det spelar nog ingen roll faktiskt. Han ska vara lång och ha okej stats. Vi går för en annan lång målvakt. Gulashi, hur lång är han? Han är också rätt så lång. 1,91. Det borde gå. Gulashi borde gå, eller hur? Ja, jag är med, det där går. Vi kör på Gulashi gör vi. 3100 får vi betala för vår första målvakt. Eller våra målvakt. Ja, okej. Vi får betala. Vi får köpa den där istället då. 3100 får vi betala för Peter Gulashi, som är våran målvakt. Också där ser laget ut än så länge alltså. Vi har packat en Musiala, vi har en Limer, vi har köpt nu Raum Syle. Vi ska testa honom, han är lite långsam, kanske lite klumpig och så. Men han kan nog vara riktigt fin. Vi har även Romero Porro, Cunha som vi packade och även Ansu Fati som vi packade. Endast en lånespelare kvar nu har vi. Jag tänker ändå att vi kör klart honom tills han har typ en match eller sånt. Så får det bli bra liksom. Ska vi hoppa in i lite rivals nu eller? Men jäkla vilket kort det där är. Jäkla vad vi kommer ha kul med Musiala. Då ska vi se då, maxad arena. Vi möter Danmark, hela nationen Danmark. Krossa danskjävlarna, nu kör vi. Han har Remiro i mål, Paredes. Och jäkla vad det är för lag, ah. Moreno som högerkant och Jens Ball. Han har inte mycket pace i sitt lag. Musiala! Davidsson, 2 minuter in! Och Musiala, han har redan presenterat sig. Där ja! Brauten! Brauten! Nej. Åh, fy fasen. Bra. Nej. Åh, herregud. Limer. Cunha. Hakuna Matata. Cunha. Nej. Cunha. Ta bort det då. Vilken debut ifrån Musiala. Vilken match. 3-0. Där har vi division 9. Vi plockar hem alltså 3 av 3. Matcher. Vi ser då Leicester FC. Lopez. Oh, just det, Evolutions måste vi kika lite på, chatten. Vi måste kika lite på Evolutions. Ah, det är väl lite långsamma. Det spelar ingen roll. Alltså fan, jag bara bombar den i krysset. Och sen, då vann! Upp med det röda för dom för målvakten. Musiala. Ah då. Nej, det där är svagt. Nej, men vad händer? Nej, men... Nej, vad gör vi? Vi får rött nu, va? Nej, jag skiter ner med defensivt där, alltså. Nej, men fy fasen, vad dåligt, chatten. Det där är riktigt, riktigt kast, alltså. Nej, shit, vad dåligt. Nej, men alltså, vi chansar för mycket defensivt nu. Det är för mycket chansningar.
gör hon nu då? Ja, men hallå. Det är bra. Kyligt, kyligt, kyligt. Nu kör vi. Det här kommer vända. Enkelt. Vi kan vända det här enkelt. Musiala. Musiala! Davidsson. 3-3. Matchen är inte över. Den är aldrig över. När jag kontrollerar kontrollen. Hon... vänder! Hallå! Oh, hitta där. Nej, men gud, vilken dålig passning. Där då. Mycket bra. Mycket, mycket bra anfall alltså. Klapp, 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 klapp. Nej, jag trodde inte att det var Haaland som skulle få bollen. Där ja. Alltså, är man inte stark eller? Är man inte bra eller? Jajamensan! 5-3, trots ett rött kort. Nej, vad... nej, men vad gör jag? Nej, ja. Nej, ja. Nej! Vad? Han trodde bollen var en katt! Kurt Zuma, mina damer och herrar. Han är bra, han så fattig alltså. Han är väldigt, väldigt bra. Där har vi lilla ragequitten trots ett rött kort. Rött kort på Romero. Det är klart att det var Romero som tog det röda. Här då. Här har vi för exempel ut, ja, men det där kan vi hämta ut. 100 mynt, lite XP. Men FC tävlingsmatcher, vad har vi här då? Minipaket, anpassningskort och 3 vanliga guldspelare. Ja, men det är klass här. Det är klasspaket. Spela 5 matcher. Där får vi alltså 500 i XP. Ja, vi får 80 gånger 2. Så vi gör så, vi tar och spelar en till match och så tar vi och öppnar 80x2 paketet. Kan vi ta 5 utav 5 vinster i Rivals? Vi möter Aston Villa. Vi har Juris, vi har Deo Carlos och Fana bland Höjlund, Evolutions och oh, Nunez. Nunez, Nunez, Nunez. Den där blir tuff. Mycket bra försvarsspel där. Mycket, mycket bra försvarsspel. Nu då, skicka honom i läge. Skicka honom, skicka, skicka, skicka. Jag har ju haft läge alltså med Haaland. Hallå. Snaff! Rutt! Theo Carlos, han kommer rage-skita, han kommer dra. Inte. Ta vänster upp. Vänster upp, stenhårt bara. Vi hörs! Let's go! Det där är viktigt! Viktigt, viktigt mål alltså. Mycket, mycket bra. Helling bra tålan. Får vi en rage quit? Det får vi. Och vi har ett 80x2 paket. Let's go. Ah, vi behöver 50 till. Hur får vi 50 mer? Åh, 3 vanliga guldspelare. Men 2 sällsynta guldspelare. Det där är nice. Det där är ett bra paket. 50 för division 7. Ja, men alltså, skämtar du med mig? Moments. Skaffa 3 stjärnor i moments. Ska vi göra det? Vi tar och spelar 3 moments grejer gör vi. Vi kör 3 moments grejer så att vi kan få ihop det där paketet. Slå 10 markpassningar. Där har vi det alltså. Nu borde vi ha klarat en till målsättning. Vilket borde innebära att vi kan öppna det här 80x2 paketet. Där. Nice, hämtar vi löningar. 80x2 paket. Get the hype up. Jag har även 2 andra målsättningar att hämta ut. Kanske att det är någonting nice. Ja, till det där. 150 mynt. Ja, men alltså, skojar du med mig? Vi har alltså 2 sällsynta guldspelare och även ett 80x2 paket. Så vi tar och börjar den här sällsynta guldspelare. Kom igen nu då. Vi har Tyskland. Mittback. Vad har vi då då? Syle. Schlotterbeck. Det där är bra. Det där är jättebra. Nice, vi har köpt, vi har precis köpt Syle. Men Schlotterbeck är ju, är han bättre? Det är han nästan väl. Schlotterbeck är väl bättre än Syle. Så det betyder att vi kan ta och sälja Syle direkt. Eller så kan vi köra med både Syle och Schlotterbeck. Nice, och så får vi även French. Schlotterbeck dock, jättebra. Och han tror jag kostar lite också. Han kostar stabila typ 13, 12-13 kol någonting. Schlotterbeck väldigt, väldigt bra. Och sen har vi även det här, 80x2 paketet. Kom igen nu då, kom igen nu då. Portugal,
Målvakt, lite besvikelse va? Lite besvikelse, vad har vi? Är det Diego Costa? Inte ens en board, nej, trist. Kan vi ha någonting nice bakom Arnold? Nej, det här var stinky. Vad skulle hända ifall vi skulle göra så? Nej, vi tappar ju där, men det kanske går. Vi behöver inte ha Romero, utan vi kan köra med Schlotterbeck och Syle. Och det där vart ju faktiskt väldigt, väldigt bra. Schlotterbeck in i backlinjen med dig. Syle och Schlotterbeck har vi där som våra mittbackar nu istället för Romero. Nej, det där ser faktiskt väldigt, väldigt bra ut. Maxad arena. Det här gillar jag. Jag gillar när kameran går in så här bara. Schmack, vi hörs. Hala Maximilyft. Vi har fortfarande inte torskat en enda match i Rivals. Och nu kommer vi upp mot det här laget. Han har Wahi. Wahi. Jag är lite sugen på. Imorgon kör vi lite Evolutions chatten. Vi tar och kikar lite vilka spelare vi vill köra Evolutions på. Där ja. Mycket bra. Vilken stil ifrån Erling. Nice. Konja. Man blir. Ja. Jag tror inte det är offside. Men det är straff dock. Det är straff dock. Upp med det röda. Upp med det röda. Och så går vi vänsterhörn. Jajamensan, vi hörs. Oh, vad bra det är. Och snart är även våran Erling Braut. Hans kontrakt är snart slut. Vi tappar honom på free transfer tyvärr alltså. Det är det jag undrar. Det är en vågad tackling alltså. Det är en väldigt, väldigt vågad tackling. Det där är ett väldigt fint mål alltså. Det där är ett otroligt, otroligt fint mål alltså. Ja. Ja, men vi svarar direkt. Alltså Fati svarar direkt. Mycket, mycket bra anfall. Bra sprint ifrån Pedro Porro där på högerkanten. Jajamän, skjut in boll, helvetet. Den ska bara in. Det spelar ingen roll hur den ska in. Den ska bara in. Det ska bli mål. Nice. Vinner den matchen med enkla 7-1. Och vi är även till där. Vad trevligt. Vi har löst 7 vinster och vi är nu i division 8. 7 matcher, 7 vinster. Här är laget. Här är vårt lag. Och som sagt, vi kör ju RTG i år. Därav att laget inte kanske är det bästa. Men vi måste titta vad Werner kostar. För att imorgon kan det vara så att vi tar och köper en Werner. Han är dyr. 19k. Jag är lite sugen på att göra upp lite uppgraderingar på honom. Lite evolutions på Werner. Nej, men jag gillar laget faktiskt. Jag tycker att vi har fått ihop ett rätt så bra lag. Men nice, vi har fått ett paket. Vi har fått ett Nike och Team of the Week förbokningspaket. Innehåller Nike Madrid i lånespelare. 24 matcher. Ett Nike och hemmaställ och en handelsspärrad veckans lagspelare. Så här kan vi alltså få Salah nu. Vi kan få Mohamed Salah. Mohamed, heter det? Mohamed Salah. Önskar mig lycka till. Snälla nu, låt oss få Mohamed Salah. Låt oss få Salah. Kom igen nu då. Egypten. RBBB. Det är alltså kittet. Kittet går först. Det här känns inte jättepositivt. Men, vad har vi för Team of the Week? Vi har Chiesa. Väldigt, väldigt bra kort. Och sen har vi Carlinhos. Nej. Nej. Han går inte in i vårt lag, tyvärr. Tyvärr. Ska vi fortsätta köra lite draftchatten så vi kan få lite packs. Så vi kan öppna nu. Det är vad det är. Men, 3 vinster i alla fall. Det är alltid bra liksom. Det är alltid bra. Vad får vi för paket? Vi får ett guldpaket, premium jumbo. Och vi får ett 25k-paket. Guldpaket, premium jumbo. Vet inte riktigt vad det är för typ av paket. Innan blandade guldkort, inklusive spel och engångskort. 7 av dem är sällsynta. Vi tar och öppnar denna först. För 3 vinster. Vi har just nu problem med vår butik. Paketet är alltså öppnat. Okej, okay, nice. Vi fick inte se någon animation. Nice. Vi får i alla fall Guido Rodriguez och Kocha. Renan Lodi. Okej. Ta och spara där. Vi tar diskarda det där. 1000 coins får vi. Sen har vi även 25k-paketet. Let's go. Kan vi få se det här gå ut? Nej, det får vi inte. Där har vi alltså. Paketet är nu öppnat. Vi kommer inte kunna få se walkouten här. Och nu ska vi se det här. Vad fick vi? Vi fick Dani Olmo. Vi fick Ba. Och det där var alltså paketet för 3 vinster i footdraften. Där, avancerade framspel. Ah, 2 sällsynta guldspelarpaket. Det tar vi. Vi öppnar det här buggpaketet. Vi kommer inte få se någon walkout eller något med skitsamma. 2 sällsynta guldspelare får vi alltså. Där är paketet öppnat. Vi får se. Vad har vi fått?
Dali och Matheus Núñez. Det där är ett väldigt, väldigt bra kort här i början. 83 pace, 81 dribblingar. Frågan är han bättre än Bruno Guimarães? Är frågan. Är han bättre än Bruno? Han har bättre pace, har han. Det är väl det han har liksom. Han har bättre pace. Alltså Bruno är bättre på allting förutom pacen. Det kan vara en bra in i mitt fält att slänga in liksom. Men nej. Så här ser laget ut i alla fall. Efter första dagen. Har ni gillat den här videon? Ja, men då måste ni ta och trycka här för att se vårt tredje avsnitt utav våran RTG.